Ja, men hur liksom oss med Undersampe och vad kan man skriva till en ny liten video då? Idag ska vi köra en giveaway på en Huntsman F Slaughter. Idag ska vi köra en giveaway på en Huntsman F Slaughter Factory. Nu är den inte. Idag ska vi köra en giveaway på en Huntsman F Slaughter Filtested Stat Rag. Vilket är riktigt, riktigt nice och alltså jag ville göra en giveaway på YouTube så länge nu. Alltså på knife giveaway, alltså det var så länge sedan. Ja, det är riktigt nice, jag har försökt fixa liksom sponsorer som kan sponsra min kniv. För jag har inte råd att köpa sina själv liksom. Några schyssta grabbar, kommer inte ihåg vad de heter nu men de äger CSGO Combo och CSGO Arena. Riktigt schyssta grabbar som, ja, kunde sponsra med den här kniven, det är asnice. Så in och checka dem i beskrivningen. CSGO Arena och CSGO Combo finns länkar down below helt enkelt. Så jag tänkte ge iväg den här Huntsman Knife Slaughter Field-tested Strat Rack. Jag vet den är lite factory nu, men den är värd runt typ $200 någonting. $230 tror jag den är värd. Jag vill bara ge iväg den här för att jag älskar det. Alltså ni är fucking bäst. Under det här sommarlovet så har vi gått uppåt som in i helvete med alla views och alla subscribers. Vilket är sjukt nice, det är bara tack vare er. Alltså jag älskar det så jävla mycket. Och jag säger inte bara det här för att jag säger, alltså jag menar verkligen. Vi nådde faktiskt 17k subs i typ förrgår. Jag vill verkligen tacka er och jag vill verkligen göra det. Och jag gör det med giveaway. Och jag hoppas att det är nice helt enkelt. För ni vill ha giveaways. Jag vet det, jag skulle också vilja ha giveaway som jag var. Jag vill också ha giveaway, jag vet det. Jag vill också vara med, jag ska fan också vara med i giveaway. Okej, så det ni behöver göra, det är väldigt simpelt. Det ni behöver göra är att prenumerera på min YouTube-kanal. Och sen kan ni följa mig på Instagram och Twitter. Då får ni så här extra poäng. Och ni måste gå in på länk i beskrivningen och delta därifrån. Ni kan inte bara subscriba på min YouTube-kanal och sen är det klart. Ni måste gå in på en länk i beskrivningen och klicka på att du liksom subscribar så den känner av det. Och sen får du får två till extra poäng om du följer mig på Instagram och Twitter. Så du får tre poäng om du följer mig på, om du subscriber på min YouTube-kanal, följer mig på Instagram och följer mig på Twitter. Så då har du liksom mycket större chans att vinna. För det räknar ju sen med poängen när du såhär tar en random vinnare. Så följ mig på alla de tre så har du större chans att vinna. Jag heter Sampe V2 på allting där. Då kan du vinna den här knifen. Den är riktigt nice liksom. Den är riktigt jävla nice. Visst den där filten sen har lite scratch, men vad fan. Du kan ju ändå döda liksom kycklingar med den. Den funkar ju helt som vanligt alltså. Som en vanlig kniv. Den är asnice. Den är riktigt jävla fet. En riktigt bra kniv för dig. Jag vet att du som kollar på den här videon vill ha den kniven. Så varför är du inte med giveaway liksom? Delta nu för fan. In i beskrivningen down below. Och ja, som sagt, stort tack till CSGO Combo och CSGO Arena som sponsrar den kniven. Länk finns i beskrivningen. Glöm inte att ni är fucking bäst och glöm inte att tumma upp videon för att visa lite mer support. Det vore skitnice liksom. Släng gärna en kommentar om du har lust med det. Annars ska jag sluta babbla och jävlar, vad fan hände där? Just jag glömde att giveaway kommer på i en vecka, så 7 dagar som jag har en vecka på er att vara med. Alltså jag kommer nog skriva på Twitter eller Instagram eller någonting, vem som vinner. Ja, skitsamma, ni har en vecka på er, så om en vecka kan ni gå in på länken i beskrivningen igen. Då ska ni bara kolla vem som vann. Om det är du så är det du liksom. Dela gärna videon till era kompisar och be dem vara med i tävlingen och allting så blir det fler. Det vore asnice. Ja, ni får fortsätta till idag och kväll, ses vi i nästa video. Ha det bra och peace fucking out. Bäh.